Sen kommer man in här på toaluten. Och en toa som man brukar där. Och sen har vi mig här, Halloween. Sen har vi lite tandborstar och sånt. Så har vi en dusch. Ful dusch. Jag vet, det är jättefult. Spis. Mat. Mat och online. En TV. En soffa. Och så där inne sängar och sånt. Där är kylskåpet. Jag vet när jag sitter där inne. Aj, min ring. Voila. Här under fanns en kartong. Jag vet inte vad det är, jag ser inte det. Kuddat upp så är det så. Och sen här är en Smart Store 770. Premium quality. 72 gånger 40 gånger 39 cm. Hammarplast. Inte så pass. Nu måste jag läxa. Nej! Thank you.
Ja. Hejsan. Hejsan. Ja, nu skulle jag vilja åka skidor än och sitta här. Thank you.
Joseph.